Hej och välkommen till Företagarens videoguide. Jag heter Matthew och kommer från Ghana. Alla företagare måste bokföra, alltså dokumentera de inkomster och utgifter som företaget har. Du måste ha skriftliga dokument över alla pengar som kommer in till företaget och alla pengar som du betalar ut från företaget. Vi ska höra vad företagaren Pernilla säger om det här. Alla företag i Finland måste enligt bokföringslagen ha en egen bokföring. Det betyder att du måste spara alla dokument eller papper som har med ditt företags ekonomi att göra. Köper du material eller andra saker som du använder i företaget ska du alltid spara kvittot. När du säljer en vara eller tjänst ska du göra en skriftlig faktura som du sänder till köparen, men också spara själv. På det här sättet kan du hålla ordning på vilka pengar som hör till företaget och vilka pengar som hör till din privata ekonomi. Bokföringen är också viktig för att du ska kunna räkna ut om ditt företag gör vinst eller förlust, och staten behöver din bokföring för att kunna beskatta dig eller ditt företag korrekt. Som företagare ansvarar du för att göra en korrekt och lagenlig bokföring. Hur gör man ifall man känner sig osäker på bokföring och dessutom kanske dålig på matematik? Det är en mycket bra idé att vända sig till en bokföringsbyrå, alltså ett företag som hjälper andra företag med bokföringen. Det kostar att använda sig av bokföringsbyrån, men å andra sidan får du själv mera tid att sköta företaget och skaffa inkomster. Bokföringsbyråerna är vanligen experter på bokföring, mervärdesbeskattning och företagsbeskattning. Och förutom skatteärendena kan de också hjälpa till med att räkna löner och lönebeskattning om du har anställda. Tillsammans med bokföringsbyrån behöver du avtala om vad du som företagare själv ska göra och vad bokföringsbyrån gör. Det vanliga är att du själv ansvarar för att leverera bokföringsmaterialet, alltså alla kvitton och fakturor till bokföringsbyrån, och sedan sköter de resten. Bokföringsbyrån hjälper dig att sköta den så kallade löpande bokföringen, alltså räkna ihop alla fakturor och kvitton. Vissa företag behöver också göra ett bokslut. Vad innebär det? Ett bokslut är en rapport som företaget ska göra en gång i året. I rapporten görs en resultaträkning där man tar upp alla intäkter och utgifter under det gångna året. Med hjälp av resultaträkningen ser man om företaget går med vinst eller förlust, vilken information som företagaren själv förstås behöver få, men som också ska rapporteras till skattemyndigheterna som underlag för beskattningen. Bokslutet innehåller också en balansräkning, vilken är en rapport om vilka tillgångar respektive skulder företaget har. Reglerna för bokslut varierar beroende på vilken form av företag du har. Om du har en firma, alltså ifall du är en enskild näringsidkare, och din omsättning är relativt liten, behöver du inte göra något bokslut alls. Om du har ett personbolag, alltså ett öppet bolag eller ett kommanditbolag, behöver du göra ett bokslut som innehåller både en resultaträkning och en balansräkning. För aktiebolag och andelslag är kraven lite högre. Då behöver man också göra upp en verksamhetsberättelse där man berättar om företagets verksamhet under året. Bokslutet i ett aktiebolag eller andelslag ska godkännas av delägarna på ett speciellt möte. Oberoende av företagsform ska bokslut alltid dateras och undertecknas. Alla företag, förutom firmor, måste också låta göra en revision av bokslutet
ifall omsättningen är relativt hög eller företaget har många anställda. Vad är en revision? En revision är en granskning av företagets verksamhet och bokslut som görs av en oberoende revisor. En revisor är en person som har avlagt en speciell revisorsexamen i bokföring och beskattning och som därför alltså är en expert i ämnet. Den som har titeln revisor är auktoriserad att göra revisioner som fyller kraven i lagen om bokföring. Eftersom revisorn själv varken jobbar i ditt företag eller sköter din bokföring är han eller hon således oberoende. Och revisorns granskning blir en sorts kvalitetsstämpel på ditt företags verksamhet och räkenskaper. Både myndigheter och andra utomstående kan lita på att din bokföring är korrekt om den har godkänts av en revisor. Alla företag måste ha en bokföring som följer bokföringslagen. Det är oftast bäst att låta en bokföringsbyrå sköta din bokföring så att du själv kan koncentrera dig på företagets verksamhet. Du kan låta bokslutet granskas av en revisor, vilket intygar bokslutets riktighet.